Uppgift 9. I en påse finns det en gul, en grön, en blå och två röda kulor. Du drar en slumpmässig kula ur påsen. Vilka av nedanstående påsen är sanna om färgen på kulan som du dragit? Okej, då ska vi titta på dem en åt gången. Här betyder det P av röd, alltså sannolikheten att få upp en röd kula. Är den lika med sannolikheten att få upp en grön eller en gul kula? Det finns 1, 2, 3, 4, 5 kulor totalt. P röd är 2 av 5 och P gul är 1 av 5, alltså en femtedel. Så de där är ju inte sanna. Alltså de där är inte lika stora som varandra. Så översatt alternativet är inte rätt. Sen kollar vi på andra alternativet. Sannolikheten att få upp en gul kula, är den en fjärdedel? Nej, det är det inte, för det är 1 av 5. Så den är inte heller. Okej. Tittar vi på nästa alternativ. P grön, är den lika med P blå? Eftersom det finns en grön och en blå kula i påsen, alltså lika många varje, är sannolikheten lika stor. Så den är sann. Okej, nu tittar vi på nästa uppgift. Står det att P för att en röd kula, är den lika med P för grön P plus P för blå? P för röd är ju 2/5. Är det lika med P grön som är 1/5 plus P blå som är 1/5? Ja, det är det. För 1/5 plus 1/5 är ju 2 stycken 1/5. Så den där är också sann. Ska jag rensa lite här. Oj, nu är det tvärtom. Så kan det gå. Sannolikheten att få upp en blå kula, är den 1/5? Ja, eftersom det finns en blå. Och totalt 5. Så de där tre sista alternativen är rätt. Om man har minst 2 rätt, max 1 fel. Alltså till exempel, om jag gör så här då. Om jag hade gjort så här, då får jag en e-poäng. Då har jag minst 2 rätt. Och så har jag tagit det som är fel. Då får jag 1 e-poäng. För det, man får ha max 1 fel när man har 2 rätt. Om man alla tre rätt så är det en e-poäng, en c-poäng. Yes, då byter vi uppgift och färg här. Där kanske tiden. Sannolikheten för att Irfan sätter en fotbollsstraff är 90%. Han lägger 2 straffar. A. Bestäm sannolikheten för att han sätter båda straffarna. Okej. Det är 90% sannolikhet. Vi ska räkna på sannolikheter. Så ska man göra om dem till decimalform. Så 90% är lika med 0,9. Sannolikheten att sätta den första straffen han skjuter, det är 0,9. Sen om man ska sätta den andra efter han har sett den första, då multiplicerar man sannolikheterna. Och 0,9 gånger 0,9, det är 0,81. Kan man svara så där, eller om man vill kan man göra om det till procent. Det behöver man inte, men det är exakt lika rätt. Okej, då gör vi B. Bestäm sannolikheten för att han sätter exakt en av straffarna. Okej. Då gör vi så här. Att sätta exakt en av straffarna, det kan man göra antingen om man missar den första, miss och sen träff. Eller om man träffar första, missar andra. Man kan göra det på antingen det sättet eller det sättet. Så de här två sannolikheterna, om man lägger ihop dem sen, då får man svaret. Men först räknar vi ut den övre här. Sannolikhet att missa och träffa. 0,1, det är miss, gånger 0,9 som är träff. Då blir det där 0,09. 9% av det. Träffmiss kommer bli lika mycket, bara att uträkningen ser annorlunda ut. Byter plats på faktorerna. 0,9 gånger 0,1 lika med 0,09. Så det är lika med 9%. Och som jag sa så kan man antingen sätta en straff genom att först missa och sen träffa. Och sen träffa och sen missa. Så att sannolikheten för exakt
en träff. Vi kallar det träff för att sätta en straff för en träff. Den är lika med 9% plus 9%. Som är lika med 18%. Eller 0,18 om man föredrar att svara i den formen. Det båda är lika rätt. Yes. På uppgiften, om man har rätt svar på den, får man ett E-poäng. Och på B-uppgiften, om man har rätt svar på den, får man ett C-poäng. Nu ska vi hoppa till uppgift 11. Okej, då har vi värsta trädet här. Jag läser texten. För att spara lunchpengar så har du lagat mat i helgen. Du lagade två stora grytor, en med bönchiligryta och en med fisksoppa. Både måndag och tisdag så tar du en matlåda ur frysen utan att först titta vad det är. Vi väljer alltså slumpmässigt mat här. Träddiagrammet visar sannolikheten att välja en maträtt på måndag och tisdag. Okej, då ser vi här på måndagen. Då är det 3 av 10. Alltså det finns totalt 3 fiskgrytor av 10. Och 7 av 10 är chiligrytor. Då är sannolikheten 70% chili, 30% fisk. Och så förändras det dag 2 beroende på vad man har tagit i första ledet. Vi tar en uppgift i taget här. Ja. Vad är P, alltså sannolikheten att välja fisksoppa på måndag? Och så står vi här uppe på måndagsdelen. Och den här grenen i träddiagrammet är fisksoppa. Och där står det 3/10. Det är bara att läsa av. Mysigt, då går vi på B-uppgiften. Hur många matlådor av varje sort finns det i frysen? Okej. Okay. Från början här då såklart syftar de på. Då ser vi att det finns, eftersom nämnaren här nere är 10. Så är det totala antalet. Och här uppe har vi en 3. Det betyder att det finns 3 fisk. Och 7 bönchili. Så jag skriver 3 fisk. Och 7 bönchili. Skriver jag bara. Jag behöver inte skriva att det är fisksoppa eller bönchiligryta. Utan det är underförstått vad det är man avser här. Så 3 fisk, 7 bönchili. Båda de här uppgifterna ger en e-poäng för varje rätt svar. Så man behöver inte motivera. Jag ska byta färg här. Vi har röd. Boom. Vad är sannolikheten att välja bönchiligryta 2 dagar i rad? Okej, då ska vi se här. Då är det bönchili. Det som förkortas bara chili här i träddiagrammet. Först är det 7/10 att jag tar det på måndagen. Sen är det 6/9 sannolikhet att jag tar det även på tisdag. Och när det två saker ska hända efter varandra så ska man gångra sannolikheterna. Så då gör jag det. 7/10 sannolikheten att jag tar den på måndag. Gånger med sannolikheten för att det händer på tisdag. Jag skriver om de här på 1 bråkstreck. 10/9 här. Ska man förkorta lite här. Eftersom 6 och 9 kan båda delas med 3. Då blir det 2 där och 3 där. Då får jag 14/30 här. Och det där bråket kan jag förkorta med 2. Då blir det 7/15. Vi ska slå ett närmevärde på miniräknaren här också om man väljer att räkna ut på det sättet. 7 dividerat med 15, 0,47 ungefär. 0,47. Alltså med alltså då 47%. Man kan också göra om de här bråken till decimaltal och gånger ihop dem. Men här har vi ett exakt svar, 7/15. Så jag rekommenderar att ni svarar på bråk framför exakt. 0,47 och 47% är bara ett ungefärligt värde. Men i alla fall, ska det hända 2 dagar i rad så gångrar ni. Det ena efter det andra, då gångrar man. Okej, ska vi byta färg här. Ta blå. Hur sannolikt är det att jag äter samma maträtt på måndag och tisdag? Okej.
Då kan man ju antingen ta fisk 2 dagar i rad. Då har jag ätit samma. Eller så kan jag käka chili böngryta 2 dagar i rad. Då har jag också tagit samma. Så vi behöver räkna ut båda de här. Bön chili, den är redan uträknad. Så då har vi ju, det var 7/15 delar. Smidigt. Men vi behöver räkna ut sannolikheten av fisk 2 dagar i rad. Skriva lika med här. Då är det den här vägen vi ska titta på. Firre. Då är det 3/10 gånger 2/9. Kan vi se vad vi kan förkorta. Vi skriver om på ett bråkstreck så här. 10 gånger 9. 9:an och 3:an kan båda delas med 3. Då blir det 3 genom 3 = 1. 9 genom 3 = 3. 2/10 kan båda delas med 2, så jag gör det. Det där blir 1 då, och det där blir 5. Så då får vi bråket 1/15. Okej. Nu har vi räknat ut sannolikheten var för sig. Eftersom båda får hända så ska vi plussa dem. Då skriver jag så här. P samma, alltså samma maträtt. Antingen fisk eller chili. Det är lika med sannolikheten för fisk 2 dagar i rad, som var 1/15. Och eftersom båda får hända, det är antingen det eller det som får hända, då är det plus. Och så var det 7/15 där. Och så adderar jag täljarna. 1 + 7 = 8. 1/15. Okej. Om man inser att de här två sannolikheterna ska adderas, alltså plussas, om man visar att man vet att det är så man ska göra, får man 1 C-poäng. Om man har rätt svar och en redovisad lösning, då får man det andra C-poänget. Så man kan säga att det är 1 C-poäng för att man förstår att man ska plussa, och 1 C-poäng för att man har rätt svar med redovisning. Lycka till med räkningen.